Hej och välkomna till oss på Webbstjärnan. Det här är vårt första frukostseminarium som vi har i samarbete med Lärarförbundet kring hur man kan jobba med webbpublicering i skolan. Mitt namn är Kristina Alexandersson och idag har vi bjudit in Andreas Nord för att han som vinnare eller som ansvarig för det vinnande laget i Webbstjärnan 2012 ska få berätta lite om hur de har jobbat med temarbete och bloggar. Jag tänkte börja faktiskt med att berätta lite kort vad Webbstjärnan är. Jag vet att de flesta som sitter här i rummet, de har någon form av kontakt med oss. Annars hade de inte ramlat in här. För alla har anmält sig via oss. Nu kom vi på att det var svårt att få en överblick av vad Webbstjärnan är och hur det fungerar. Och för att vi skulle ge våra användare en överblick så gjorde vi en spelplan. Alltså, försökte göra en beskrivning av vad Webbstjärnan var genom att visualisera det. Så allt arbete man gör, oavsett om man gör det på webben eller inte, börjar i någon form av idé. Era idéer har sitt ursprung i läroplanen eller i kursplanerna. Men det börjar med någon idé. Jag har en idé om att jag skulle vilja publicera något på webben. Vi på .se, vi vill ge skolor och lärare möjligheten att publicera på webben utan att vara beroende av kommersiella aktörer, kan man väl säga. Vi vet att internet är ett otroligt användbart verktyg, men det är väldigt svårt att jobba med mindre barn på webbplatser som blogger, wordpress.com, för de får inte ha konton. Och det där kan man ju diskutera, men vi har valt en lösning som bygger på att man får en egen .se-adress och man får en egen domän. Och det är för att man själv ska ha tillgång till äga det innehåll som man faktiskt skapar. Man ska inte behöva samäga det med Google eller någon annan. Så det första man gör om man ska med Webbstjärnan, det är att man hoppar till steg ett och då registrerar man sig på webbstjärnan.se, sen anmäler man ett lag, sen får man ett litet paket hem i brevlådan eller på e-posten med en egen .se-adress och ett eget webbpubliceringsverktyg om man så önskar. Vi har egentligen två saker som vi kräver av alla som ska vara med i Webbstjärnan. Det ena är att vi vill att det ska framgå att det är ett skolarbete. Och vi tänker oss väldigt enkelt. Webbstjärnan är en skoltävling. Ja, det enklaste sättet att göra det är att lägga loggan på första sidan. Då kommer alla som kommer in på den webbplatsen att känna, ja men just det här är ett skolarbete. Och jag kan säga att vi ser så proffsiga webbplatser. Och vi vet att människor som surfar på webben, de har inte så mycket koll. Så att det är ganska bra att ganska tydligt signalera att det här är en skolarbete, en del av ett skolprojekt. Sen har vi ett till krav. Det är väl det viktigaste kravet. Vi har krav på en omsida. Jag träffar så många lärare och många lärare har aldrig ens funderat över att varje webbplats har en omsida. Eller alla har inte. Men alla webbplatser som vill förmedla någon form av trovärdighet har en omsida där man berättar vilka man är och varför man gör det här projektet. Den är också väldigt viktig i bedömningen, men de två sakerna kräver vi. Sen vet vi, eller det här är också en sån här sak som vi jobbar med webben, vi älskar vårt internet. Vi tycker att det är viktigt att man lär sig det, men vi tycker att det centrala är innehållet. Vi tror att en webbplats vinner på sitt innehåll. Inte på sin struktur eller på sin snidiga design. Vi har också sett att på gymnasiet har vi elever som är otroligt tekniskt kunniga. Så därför har vi infört en tävlingskategori för just designteknik. Men den är speciell men fokus är fortfarande innehåll. Men vi delar ut varje månad för att stimulera lärarna att faktiskt göra den där loggan om sidan. För många tycker att det kan vänta till jag ligger här ungefär. Så delar vi ut tårta. Vi skickar ut tårta, men lottar ut tårta till de som har klarat loggan om sidan. Det är därför tårtan finns på åttan. Vi tror på ett öppet och fritt internet. Ett internet som där informationen är tillgänglig för alla. Allt vi gör på .se delar vi fritt. Vi delar det under Creative Commons-licenser. Jag kan säga att det finns en sak som de flesta lärare påpekar att de lär sig genom att jobba med oss. Det är inte någonting som de inte skulle kunna lära sig om de jobbar med webbpublicering rent generellt. Men upphovsrättsfrågorna och Creative Commons brukar man komma i kontakt med. Och det är för att vi kräver. Alltså vi har formligen ett krav på att du får inte kränka upphovsrätten. Vi diskvalificerar lag som kränker upphovsrätten.
Så att de flesta kommer i någon form, bara genom att man klickat in hos oss så kommer man i kontakt med Creative Commons. Ja, sen har vi en checkpoint igen då, den loggan om sidan. Källorna är jätteviktiga. Det är elever väldigt dåliga på. Jag ska inte klanka på eleverna, vi är dåliga på det rent generellt. Och sen springer man fram. De som har kommit hit till 16 får diplom. I fjol delar vi ut 10 000 diplom. Vi hoppas att vi ska få dela ut 20 000 diplom i april 2013. Det är vårt mål. Diplomet är det som vi tycker är det centrala. Inte de som vinner 20 000, även om vi vill att fler ska känna att de blir stimulerade och hoppas på det. Diplomet är jätteviktigt för oss. Sen har vi en jury som utser vinnarna och så har vi en stor prisutdelning som sker här i maj. I fjol var det på Rivalis i Stockholm. Så ser tävlingsåret ut. Och det här, vi förstod att det här var komplicerat och svårt. Så därför gjorde vi liksom en bild. Den bilden ligger bland era grejer som ni får ta med er hem. Och vill ni ha fler så är det bara att skicka ett mejl så skickar vi ut. Eller så kan ni ta med er härifrån. Man kan anmäla lag från 15 augusti ända fram till 28 februari. Så vi har jättelång anmälningsperiod. Ändå så säger vi anmäl ganska snart. Därför att det är lättare, ju mer tid du har, det tar tid. Vi ska inte ljuga och säga att det är lätt. Vi ska heller inte ljuga och säga att det bara sker utav sig själv, för det gör det inte. Det är ganska mycket jobb att få ihop en webbplats. Man behöver tid. Men man hinner också, det finns de som har vunnit som har startat i mitten av februari. Så att det är, allting är relativt beroende på hur man faktiskt jobbar med innehållet. Men innehållet är i fokus. Frågor om webbstjärnan? Ja. Vem är det som står bakom er? Ja, vilka är vi, undrar du. Vänta, jag måste tänka. Jag ska inte ta en lång historia, kort. .se är en stiftelse. Vi är stiftelsen för internetinfrastruktur. Jag vet inte om ni har funderat på hur internet fungerar. Internet fungerar genom att det är massor med datorer som är sammankopplade i ett distribuerat nätverk, kan man säga. Det vi sköter, det är DNS:en. Vi ser till så att när du kopplar upp din dator mot internet så kan du komma till olika adresser på internet. Vi sköter de adresser som slutar på .se. Det är det vi gör. Vi har ansvar för den svenska toppdomänen. Det låg från början på KTH. Det här är ju ett universitetsnätverk som sen flyttas ut och blir öppet för alla. Så när KTH inte ville ha ansvaret för .se-domänen så lämnar man över det. Man skapade en stiftelse, det blev vi, och så fick vi sköta om domänen. Vi är en stiftelse, vi har en urkund, det har alla stiftelser. En urkund är ristad i sten. Den går inte att ändra på. Vi har två stycken huvuduppgifter. Den ena, sköt domänen. Se till så folk kommer upp på internet och kommer till de adresser de vill. 100% tillgänglighet har vi som mål. 100% tillgänglighet grejar vi. Sen har vi, vad kostar en domän då? Är någon som vet? 98 kronor. 98 kronor, det finns ungefär 1 miljon svenska domäner. Vi får ett överskott. Får vi ett överskott? Så kan vi ju lägga det på banken och så kan vi liksom bli härligt feta. Men i vår urkund så står det att får vi ett överskott ska det gå tillbaka till internetanvändarna i Sverige. Då ska vi stimulera internetutveckling. Det här är att stimulera internetutveckling. Då kan man säga att det behövs inte. Ungarna använder den internet. Nej, inte i skolan. Faktiskt inte. Så att det här är en del av internetutvecklingen. Nu Andreas, nu har jag pratat jättemycket. Var det några fler frågor om .se? Vilka vi är? Annars ska jag lämna ordet till Andreas Nord. Välkommen. Tackar så mycket. Hej på er. Jag heter då som sagt Andreas Nord. Och jag börjar med, innan jag visar upp den här dagordningen, så att jag är här egenskap IT-pedagog på Ekelaskolan. Jag är inte avlönad på något sätt av .se. Eller någon annat företag. Så min lön kommer från min skola i dagsläget. Alltså i, här och nu. Det är bra att du säger det så att de förstår att du är oberoende. Jag är helt oberoende och jag kommer att kritisera webbstjärnan också här, bra, om en liten stund.
Det som jag ska göra först är att ta lite presentation om mig själv. Efter det ska jag berätta om det arbete vi gjorde med Ekela 9D1. Jag kommer att börja ända ifrån den allra första början tills det sista som skedde precis innan sommaren. Och sen kommer jag prata lite om vad vi har tänkt oss och hur vi har tänkt oss fortsätta arbeta med webbstjärnan. Vad vi har för projekt i år. Jag kommer göra ett litet urval. 3 projekt har jag tänkt att lyfta fram. Men det kommer vara fler projekt från Ekela skolan i Märsta. Och alltså, jag ska helt ärligt säga att MacBook är inte min grej. Och när ni sitter och arbetar med era webbstjärnor så är det jättebra att det finns support som ni kan kontakta. Som Therese. För att de kan hjälpa till väldigt bra. Och det jag känner, jag är lite orolig här med den MacBooken. Men får jag väldigt stora problem, då bara att jag frågar Therese. Så, eventuella frågor är punkt 4. Men jag ska börja med att... som sagt var, så jag heter alltså Andreas Nord. Och jag har då arbetat som arbetsledare åt de här eleverna som har arbetat i projektet ekela9d1.se. Jag arbetar på Ekela skolan i Märsta. Det är en högstadieskola, så vi har... ungefär, eller förra året hade vi ungefär 350 elever i årskurs 7-9. Så en ganska liten skola, en trevlig skola. Och min utbildning är att jag är faktiskt inte lärare som de flesta av er här är, utan jag är bibliotekarie. Jag har en magisterexamen i biblioteks- och informationsvetenskap. Så jag började som bibliotekspedagog på Ekela skolan, men nu arbetar jag som IT-pedagog istället. Och det har en viss betydelse som jag kommer komma till lite senare. Men det hela började i maj 2011. Jag var bibliotekspedagog på Ekela skolan. Det hade varit final i webbstjärnan 2011, precis strax innan. Jag arbetade tillsammans med en IT-pedagog på skolan. Och hon visade upp en tävling för mig. Och vi satt och tittade på de som hade kommit till final i årskurs 69. De som vann då, jag vet inte om ni är bekanta med det, men Myrsjöskolans XB. Tvåa, Superstar Media. Och trea var Expedition Augustenborg. Vi tyckte väl att alla arbetena var helt okej. Okay. Samtidigt så var det bara ett arbete som vi blev verkligen imponerade av. Något som vi tyckte var, det här skulle vi göra jättesvårt att kunna slå. Och det var det här arbetet, Superstar Media. Helene Lundskolan, de hade varit i final, det var andra året på raken, de var i final. Första året så vann de sin klass och det här året så kom de tvåa. De arbetade med franska revolutionen och skapade fiktiva karaktärer. Och det här tyckte vi verkade väldigt spännande. Så det här började jag fundera på. Men jag visste inte om jag skulle vara kvar på skolan överhuvudtaget. För mitt vikariat började gå ut, jag var där istället för en som var mammaledig. Till sist så fick jag i alla fall en tjänst som IT-pedagog och då kunde jag börja planera. Men jag vill också visa upp det här som är det särklass bästa arbetet i webbstjärnans historia, tycker jag personligen. Projekt Tjernobyl. Det här arbetet är gymnasieelever som gjorde på Viktor Rydberg. Och det här är ett jättebra exempel som man kan gå in och titta på om man vill se hur otroligt duktiga, som Kristina pratade förut om webbdesign. De var i Tjernobyl. De var där, de tog foton. Det hela är väldigt, väldigt imponerande. Och ja, det var sånt som kände att det här skulle man ju aldrig i livet kunna slå. Men ekela9d1.se. I oktober så började vi med en grovplanering. Vi funderade på vilka ämnen skulle kunna vara med. Och det vi kom fram till är svenska. Jag arbetar med svensklärare. Historia, självklart. Men vi ville även ha med ett par andra ämnen också. Så då valde vi att ta med bild, skapa propagandabilder och även biologi faktiskt. När vi kommer in på den här ämnesplaneringen, vad kan man göra med olika ämnena? Biologi. Vad läser man i nian i biologi? Man läser rasbiologi. Kan man göra någonting i samband med det? Kan man tänka sig om nazisterna, vad de hade för människosyn? Självklart. Så då kom vi fram till att varför inte skriva en essä om vad eleverna hade för tankar kring genetik. Inte bara just
under andra världskriget, men även vad de har för tankar framöver. Så eleverna skrev essäer där de tänkte sig om hur kan det vara i framtiden? Vad är rätt? Vad är fel? Eleverna skrev om det är rätt att kunna ändra på foster för att kunna skapa så perfekta människor som möjligt. I historia så fick de också skriva essäer. Och det handlade om att de skulle svara på frågor i stil med hur man kunde jobba som lägervakt, hur man kunde skicka in människor i gaskamrarna. Eller om det var rätt att låta tyskarna skicka järnmalm genom Sverige. Det som nu är det svenska och bild kommer jag komma fram till här, alldeles strax här, med lite bilder. Vi startar faktiskt upp i mitten av februari som Kristina pratade på. Så 14 februari så började vi skapa elevkonton. Det var rätt bråttom då. Vi hade 1,5 månader på oss innan det skulle vara klart. Samtidigt, om ni är lärare på högstadieskola, då är det ju, ni vet ju att det är nationella prov i svenska. Så vi vill inte börja innan det, utan efter. Och vi märkte av vissa problem med det. Också någonting jag kommer komma till senare. Men i svenska, vår bibliotekspedagog bokpratade om ett antal böcker som handlade om andra världskriget. Och de här böckerna fick eleverna sedan läsa och skriva dagboksanteckningar utifrån att de var en av karaktärerna. Det var en liten anpassning till det som Superstar Media har gjort. Så att det är en jättestor inspirationskälla för oss givetvis. Att man utgår ifrån att man är en karaktär och vad som händer med den. Men vi ville strama till den aning jämfört med det lite mer fria som Superstar Media har gjort. Och det visade sig vara rätt bra, för de gjorde en liknande om andra världskriget. Som också är väldigt läsvärd. Jag kan rekommendera att gå in och kolla på alla Superstar Medias webbplatser. Jättebra inspiration, verkligen jättebra. När de har skrivit de här dagboksanteckningarna så var det dags för att de skulle spela in kortfilmer. Så de delade upp sig i grupper. De skrev manus. Vi hade egentligen en genomgång av vad man ska tänka på när man spelar in film. Lite filmanalys. Men vi lämnade det hela rätt fritt till eleverna själva ta till sig av vad de fick använda de kunskaper de hade tillskansat sig under den här tiden. Det här är ett exempel på en lägervakt i Auschwitz. Spelade hon. Kortfilmerna finns att se både på vår webbsida och på YouTube. Så de är väldigt välkomna att kolla på. I bild så skapar de propagandabilder. Och samma sak där. De skulle använda bilder som var fritt tillgängliga. Det vill säga Creative Commons. Och ska ni arbeta med Creative Commons vill jag ge ett jättebra råd. När ni säger att eleverna måste ange vart bilderna kommer ifrån. Var väldigt tydliga. De fick göra en hel del extra arbete när de hade skrivit flickor. Bilden kom från flickor. Men jag vet ju att den är okej att använda. Det stod där. Ja, det hjälper inte. Så där blev det mycket med extra arbete. Så var väldigt, väldigt tydliga. Exakt källhängivelse. Sen när vi kom åt avslutna projektet. Då så hade vi en liten Oscarskala kan man säga. Vi såg på alla de här filmerna. De fick pris. Det var bästa film, bästa manus, bästa regi, bästa foto, bästa kostym. Och sen så var det en kille och en tjej som fick pris som bästa manliga skådespelare och bästa kvinnliga skådespelare. Och det här var någonting som de uppskattade riktigt mycket. Nu hade det blivit dags för det sista momentet. Vi har kommit till slutet av mars. Jag var på en liten tvådagarskurs här på Webbstjärnan. Och då hörde jag hur folk satt och pratade lite om de olika bidragen. Och då nämndes givetvis Ekela 9D1 som ett av dem som då hade vi tagits till finalen. Och då visste jag vad de tyckte. Så det var lite finputsning. De tyckte lite otydligt vad sidan handlade om när man kommer in på den. Och det är lätt att man stirrar sig blind på en sida som man själv varit med och skapat. Så då lade man helt enkelt till ett välkommen i idéet Ekelaskolans sida om andra världskriget. Sen var det, hörde jag även kommentarer om att det var lite så här Hitler. Men frågar man elever om vad de tänker på när de hör andra världskriget.
Jag är ganska säker på att de flesta kommer svara Hitler. Så jag tycker att det är fullt naturligt att ha en stor, tydlig bild på Hitler på första sidan. Man kan ju tycka att Roosevelt skulle vara lite trevligare och så. Men jag tror inte eleverna riktigt skulle förstå vad sammanhanget är. Ärligt talat. Men jag ska backa tillbaka. När de hade satt och skrivit nationell prov i engelska så satt jag och väntade. Jag satt och uppdaterade datorn gång på gång på gång. Hoppades på att det skulle komma ut en publicerad de 100 bästa bidragen. Och till sist kommer den, men den är ju inte i bokstavsordning. Så jag bara letar och letar och letar. Får vart det är, vart det är. Och till sist såg jag att dels hade jag Ekela 9D1, Ekela 9C och även Ekela 9D2. De tre bidragen jag arbetat med var med på topp 100. Sedan var det en nervös väntan till veckan därpå och då fick jag reda på att Ekela 9D1 hade kommit till final. Och här vill jag faktiskt ge lite kritik till webbstjärnan. Hur korreläser ni egentligen? Ekela9d1.se nomineras för att det är en skolarbete på webben som integrerar flera skola ämnen på självklart sätt. Och för att det använder webben för att alla elever ska synas. Jag är den som publicerar nyheter på skolans webbplats och man vill ju gärna ha direkta citat. Det vill man ju. Man kan mejla oss och tala om att det ser lite tråkigt ut. Och det är ett alternativ. Men samtidigt, vi är i final i en tävling. Vi vill inte vara den som liksom märker ord hos dem som är jury. Vi var i final. Vi åkte in till rival 16 maj. Vi möttes av en massa ballonger i taket. Heliumfyllda ballonger. De fick vara med på kort. En förebild. Och sen var det bara att vänta. En av eleverna förberedde ett tacktal utifall att det skulle vara en av de där tre av de fem de nya bidragen som skulle få gå upp på scenen. Och ja, andra hade roligt. Vi kom in i den där lokalen. Vi hade väntat länge. Och då står det en massa stjärnor där. Det jag inte tänkte på då när jag var uppe och tog den här bilden, det var att det bara fanns två stycken för 69 där på plats. Jag antar att det bara fanns två för 69 på plats, för det var bara två som delas ut då, en guld och en brons. Och så har vi efter bilden, efter de har vunnit både årskurs 69 och de har även vunnit då årets webbstjärna, årets bästa bidrag. Och nu får jag ärligt tala säga, projekt Chernobyl är ju inte, det är ju en annan klass än vad vårt bidrag är. Men jag tycker det är bra. För det märker att jag kan se en massa saker som lätt skulle kunna förbättras på vår webbsida. Och det är det andra också kan se. Man kan gå in och se att ja, men varför de inte fixar till det där? Det där kan vi göra bättre. Och det är det som jag tycker är så bra. För det visar att ja, ni kan också vinna årets webbstjärna nästa år. Inga problem. Men och sen firade vi såklart med tårta på skolan när vi kom tillbaka. Det var lovdagar där precis efteråt. Men sen så fick vi in en stor tårta. Och pengarna används bland annat till ett besök på Gröna Lund. Det var soligt väder och det var väldigt roligt. De där står och pryder just nu i mitt kontor. Två prischeckar. Och när vi åkte hem på tåget, på pendeltåget upp till Märsta, ganska fullsatt tåg. Man sitter där med så här stora prischeckar och ser man en stor prischeck, då kollar man ju. Och det är väldigt sällan som man känner så härligt att man ser att folk sitter och tittar på en så här lite så här i smyg. Men just då var det väldigt trevligt. Och sen på avslutningen så fick jag den här och den blev jag väldigt, väldigt rörd av. Så den fick jag som ett tack ifrån 9D som har gjort den tillsammans. Och jag stod där på scenen. Det är en stor avslutning. Alla elever. Och jag stod där på scen och grät. Men ja, det var härligt. Det som jag tror att ni är mest intresserade av att höra dock är ju givetvis det här. Vi gjorde utvärderingar med eleverna och vi fick in väldigt många intressanta svar. De tyckte att det var bra att arbeta ämnesövergripande för att man kunde lära sig mer om man har lärare som undervisar på flera olika sätt. Och de tyckte också att det var roligare att bara läsa ur en SO-bok. Det här är
två svar som är egentligen... Alla har skrivit ungefär liknande svar. Alla gillade att arbeta ämnesgripande. Det var någon som tyckte att det blev lite för mycket eftersom man läste om det hela tiden. Det är i fyra ämnen bara, men de tyckte att det kändes som att man hade det hela tiden. Men i övrigt så tyckte de att det var väldigt bra att arbeta ämnesgripande. De var, jag trodde inte det skulle vara så bra som det faktiskt blev. Och det kan jag också tillägga att de svarade anonymt. De blev inte angivna namn och kunde inte ens angivna namn. I svenska så arbetar vi med dagboksanteckningar. Och då ska vi låtsas att de var en av de här huvudpersonerna. Eller en annan person i boken som hade en framträdande roll. Och de tyckte faktiskt att den här uppgiften också var rolig. Det var inte någon som tyckte att den var en dålig uppgift. Det var en som tyckte att det var svårt att föreställa sig som en annan. Men den personen tyckte ändå att det var okej. För den fick MVG på uppgiften. Så det var okej. Och samtidigt så ofta kan det vara när man skriver om en bok så kan det handla om att man skriver bara en sammanfattning. Man kanske skriver en recension. Men det är inte så utvecklande. Tanken med alla uppgifterna vi hade var att de skulle vara utvecklande. De skulle vara lite annorlunda. De skulle få använda sin kreativitet. Och det här tyckte jag väldigt bra. Jag ville att det skulle kännas som att när du läste så hade du hittat lite anteckningsblock som du tagit upp från golvet i en sliten gammal lägenhet. Och bara bläddrat lite bland sidorna och hittat historien om Lev, Kolja och Vika. Jag lyckades ganska bra, tror jag. Och det tycker jag sammanfattar hela. Ja, det är ju just det man som lärare hoppas på, att eleverna ska känna när de sitter och skriver sina dagboksanteckningar. Favoritmomentet var dock ändå att skapa kortfilm. Jag tyckte det var skitkul. Jag hade en rolig grupp med. Det var många inspelningar och alla skrattade. Och det var liksom också som man kom närmare de människorna. Så det var nice. För de hade det som man kan prata om negativa med kortfilmer. Det var att de fick väldigt kort en tid på sig. Och det har man märkt. Jag vet när man gör enkäter med lärare. Planeringstid och sånt. Det är alltid det som kommer upp på det som man vill ha mer av. Tid. Samma sak gäller eleverna. Den var underbar. Verkligen något utöver det vanliga. Jag älskar konceptet. Wow, Andreas, du satte den. Beröm till mig själv. Så här, det är typ att ta med. Det var superbra. Jag tror inte någon lärde sig jättemycket om andra världskriget att skapa denna film. Men samtidigt var alla tvungna att arbeta med all kunskap de tidigare lärt sig under de tidigare veckorna. Och det var där man såg i filmen att de hade plockat upp sånt de hade lärt sig om i biologi. De hade plockat upp sånt de hade lärt sig om i historia. Men även av propagandan i bild. Så de använde allting och givetvis då böckerna. De märkte att de hade läst olika böcker, de här eleverna. Och då hade de olika infallsvinklar kring vad de ville skriva om i sitt manus. Så det var också en kreativ uppgift. Och givetvis, ett syfte med var väldigt smart, eftersom det är roligt att kolla på en film istället för den tråkiga texten. För vi ville ju självfallet att det inte bara skulle vara textmassa på textmassa på textmassa på sidorna. Vi inser ju att webbstjärnan sitter ju inte och läser igenom alla våra dagboksanteckningar. Så då valde vi att lägga kortfilmer efteråt. För då blir det ju filmer man ser. Man ser propagandabilden efteråt. Så att det blir ju lite flashigare intryck. Om man nu tänker sig tävlingsmässigt. Bara en rekommendation. Essäerna var inte riktigt lika populärt att skriva. Men de tyckte ju ändå att det var lärorikt, just eftersom även där, vi ville att de ska använda sin kreativa sida, sin analytiska sida. Det handlar ju inte bara om att de ska kunna skriva av en bok, utan de måste ju kunna uttrycka sina egna tankar och åsikter. I det här fallet då, som jag berättade, så handlar det om att de skulle kunna uttrycka om det var rätt eller fel att kunna genmanipulera. Men samtidigt var det ju en... Ja, jag kan typ inte formulera på det här sättet, så jag hade svårt för den uppgiften. Jag tyckte inte om den. Men arbetet med genetik och genteknik var jättebra i samband med andra världskrigsprojektet. Så de förstod ändå sammanhanget, även om de kanske inte tyckte om uppgiften. Och min slutsats är kul att visa en kunskap på ovanliga sätt. Sådan gillar jag. Det var även i historia de skulle skriva en essä. Och jag tyckte det var rätt onödigt vi gjort i det andra ämnen. Och jag tycker det är jättebra. För det visar ju att ja, men då har de ju snappat upp. De har använt sig av det här. De har lärt sig historia. För det här hade de inte använt i andra ämnen. Och utan möjlighet. Och de hade skapat, vävt in det i filmen de skapade. Eller på annat sätt lyckats förmedla den kunskapen i annat de har skrivit. Jag tycker det är jättebra.
Och jag tycker 100 gånger bättre att skriva ned sina kunskaper och tankar på ett ämne i en essä istället för prov. Detta är något Ekelaskolan bör bli bättre på. Jag hoppas att ni fortsätter med den här metoden. Och det är också någonting som vi vill givetvis fortsätta förbättra. Vi vill ju att eleverna ska kunna visa upp sina kunskaper. Det handlar ju om en förberedning för framtiden. Det är ju inte i första hand genom att de kan säga exakt när andra världskriget började och slutade. Det skulle de ju också kunna givetvis. Men det är ju ännu viktigare att de kan ge sig en tanke om varför det blev ett andra världskrig. Och vad som hände med Europa och världen efter andra världskriget. Bilden var svår. Inte minst därför att det som jag sa förut, skriva ner exakt källa, det blev ett problem för dem. Så där kunde man varit betydligt tydligare. Men de använde inte Photoshop så mycket, så att det var ju det som vi ville att de skulle få tränas på att använda. En av eleverna har skrivit också att de tror att det kommer bli vanligare att man måste kunna använda Photoshop än att kunna använda vattenfärg i framtiden. Och det är ju förstås givetvis bra om de får träna lite på Photoshop. Men de som hittade bilder som var lagliga, som var bra, som hade lite fantasi, de skapade väldigt bra bilder. Och sen så är det vi avslutar med filmfestivalen. Den här har också fått väldigt bra kritik. De tyckte att det var väldigt roligt att sitta där inne på och kolla på de här filmerna. Och givetvis, det var roligt, min film vann ju. Och sen får de även chans att se de olika arbeten. Det handlar ju om att kunna visa upp. Det är ju det som hela webbskärmen går ut på. Att kunna visa upp det man sysslar med. Istället för att man bara skriver ner sitt arbete i en bok. Så tar man och publicerar det hela på nätet. Och det blir ju total transparens. Jag kan gå in och titta på det som exempelvis Superstar Media har skapat. Och få inspiration av dem. Jag kan gå in på Projekt Chernobyl och inse att hur gör de egentligen? Jag kan se allting som alla andra skapar. Det är helt fantastiskt. Och så tyckte man det väldigt roligt när man sitter där inne i aulan och så är det en stor skärm och sitter och tittar på. Och nej, det var en väldigt trevlig stund dessutom. Och sen så hade vi lite frågesport innan. De tyckte vi kunde ha lite mer sånt, lite mer lekar. Vet inte, men det är lite svårt också att ha lekar som passar när det gäller andra världskriget. Men det finns säkert idéer kring hur man kan göra det. Och givetvis, vad var bäst med projektet? Och här är det viktigt att poängtera att jag sa åt dem att webbskärmdeltagandet har ingenting med projektet att göra när ni skriver om vad som är bäst med projektet. Ni ska alltså inte skriva någonting om att det var bäst att vinna projektet till 30 000. Utan vad var bäst med själva projektet? Att skapa filmer och filmfestivalen var det vanligaste svaret. Att skapa propagandabilder var en del som tyckte att det var det som var roligast. Att komma närmare andra som klass tyckte man gjort, speciellt när de skapade kortfilmerna, när de var tvungna att samarbeta väldigt mycket. Och givetvis att jobba ämnesövergripande, när de fick nyttja sina kunskaper i flera olika ämnen. Och en sak som jag faktiskt vill också lägga till här, det var att det var en elev som... Den här eleven har lite lätt form av dyslexi. Eleven tyckte att allting var väldigt roligt. Gav den 5 av 5 betyg i helhet. Men det roligaste var ändå att läsa boken. För den här eleven tyckte att den har fått tag på en bra bok och kunde lyssna på den samtidigt. För alla elever har möjlighet att lyssna. Vi har talbokstillstånd så att de elever som har dyslexi eller andra läshinder får chans att lyssna på böckerna samtidigt som de läser. Så det tyckte den eleven var allra bäst. Och det tycker jag är jättekul. Det visar verkligen att det finns... Ja, de säger en bok för alla. Det finns egentligen många böcker för alla. Men det är sånt som man som bibliotekarie tycker är väldigt roligt. Att det är en elev som tycker det trots att den har de hindren. Sen är den här biten också då. Vad gjorde vi fel? Och mer tid. Som det alltid är. Mer tid. De fick stressa mycket. Vi började i mitten februari. Ett antal inlämningsuppgifter som ska vara klara då. Sista mars, 1 april börjar granskningen. Och alla ska lämna in allt var väldigt vanligt svar i den här klassen. Och det handlar om att de tycker att det var orättvist att de som inte varit med och bidragit så mycket ändå fick vara med och dela på hela priset.
Så det är ju någonting man kan tänka på. Samtidigt så, ja, de deltog som klass, så är det. Men att det är klart att man såg att det var vissa som var väldigt mer engagerade i arbetet än andra. Och det tyckte de kändes lite orättvist. Och bättre struktur. Och ja, jag vet hur det var när vi började planera. Man vet hur det kan vara. Jo, man tar lite på, så här, på en höft. Man tänker, ja, men det här blir nog bra. Och sen så blir det inte alltid så jättebra. Så det här är någonting som vi absolut har i åtanke. Och när de skriver över tänka på projektet så skriver de så här. Jag ser bara stora fördelar med detta projekt. Jag kan säga så här. De elever och klasser som inte arbetar med detta projekt under tid som vi gjorde var väldigt avundsjuka. Så det kommer nog vara en hel del som kommer bli glada om ni väljer att fortsätta arbeta på detta sätt som vi nu har gjort. Så ett stort lycka till i framtiden. Och jag hoppas att fler som uppskattar det arbetet. Men tror jag absolut att det kommer att vara. Så ja, jag kan verkligen rekommendera till alla. Och om ni inte arbetar ämnesförgripande, testa på det. Man kommer närmare som kollegor. Eleverna får större förståelse kring en helhet av ämnet. Jag kan bara prata väldigt varmt om det. Så. Och nu som en liten avslutning här så tänkte jag prata lite om Webbstjärnan 2013. Och om ni är inne på Webbstjärnans hemsida som jag rekommenderar så kommer ni känna igen de här citaten. Jag kommer delta igen tillsammans med kollegorna i lärarlaget. För oss fungerar bra med en gemensam blogg. Eleverna gillar att arbeta tillsammans. Vi ska delta igen. Eleverna peppade som en webbplats som skolan vann pris förra året. Många som jag pratat med också berättade vad första tävlingsåret var lite som en övning. En förberedelse inför år två för att få koll på verktyget WordPress och alla möjligheter som webben ger. Det är inte vi på Ekelöskolan som har sagt någonting om det här. Däremot så skulle vi kunna ha sagt allting om det här. Vi håller fullständigt med. Det är så jag kan tänka mig att det är så på de flesta skolor. Utan någon som helst evidens för det. Det vi ska arbeta med i år är bland annat om andravärldskriget.se. Kristina tyckte att det var inte alls så bra att ha en adress som är typ ekela9d1. Undvika de där namn eller siffrorna. Så då har vi istället då, sen för 9c.omandravärldskriget.se, 9a1.omandravärldskriget.se. Och där vi ska ha mer struktur. Vi har börjat planera långt tidigare än strax innan projektet ska börja den här gången. Vi ska ge eleverna mer tid. De har precis börjat nu med första världskriget. Kommer gå till mellankrigstiden om ett par veckor. Och börjar med andra världskriget vecka 40. Då är det starten i SO. Slutet kommer att vara i svenska och bildmusik. När de skapar kortfilm. Och det kommer att vara någonstans i, efter nationella prov i svenska. Så vi kommer att hålla på ifrån oktober till mars. Inte hela tiden såklart. Inte i alla ämnen samtidigt. Men det kommer att vara något ämne då och då. Vi ska arbeta ämnesgrupp med fler ämnen än vi gjorde då i fjol. Eller tidigare i år, rättare sagt. Och det är helt enkelt att vi hade testår. Precis som andra haft. Vi ville testa, är det möjligt? Så de ämnen vi valde ut då var sådana ämnen där vi tror att de här lärarna är intresserade av att vara med. Nu ska vi arbeta med ett antal ämnen. Och vi ska arbeta ämnesintegrerande. Exempelvis. När man skapar kortfilm, varför bara göra det i svenska? Det ingår i centrala kraven. Men det går även att arbeta med i bild utan problem. Och i bild, varför inte då även skapa DVD-omslag till filmerna? Vi kan göra en DVD-box med allas filmer. Och istället för att använda multimediabyrån till musik, som visserligen funkar jättebra, kan de skapa egen musik i musiken. Så vi har bestämt oss för att vi helt enkelt arbetar med fler ämnen till samma uppgift. Och vissa ämnen kommer det vara enskilda uppgifter. Men det kommer vara lite varierat. Det här är ju inget kanske projekt som vi tror att vi kommer att vara med i final med. Men det här visar att det är ett väldigt bra arbetssätt. Vi tror på arbetssättet och det är därför fortsätter vi med det. 80dagar.se är ett annat projekt som jag kommer att driva här tillsammans med två stycken lärare i svenska som andra språk. Och det baseras då på den här boken, Skylvärns jorden runt på 80 dagar. I boken så reser Figg runt. Och då kommer eleverna få arbeta med arbetsuppgifter om de här städerna i boken.
De kommer främst att svara som text. Det är svenska som andraspråk. De ska träna på svenska språket. Vissa har bott i Sverige väldigt länge och vissa är ganska nyanlända. Så nivåerna skiljer sig väldigt mycket mellan eleverna. De kommer även att skapa små dokumentärfilmer om platserna i boken. Och så ska vi avsluta projektet. Men vi åker in till Stockholm. Vi tar bilder och sen så får de skriva en liten berättelse om vad som hände med Figg när han helt plötsligt hamnade i Stockholm på sin resa runt jorden. Alltså är helt enkelt en väldigt fiktiv, en liten bearbetning av den här boken. En lite fanfiction kan man väl säga, antar jag. Men det här projektet som jag själv har, som jag har utvecklat helt hållet på egen hand, är skolspelet.se. Och jag kan också säga att när ni går in på de här sidorna nu, det kommer inte vara något innehåll. Inspiration har jag fått av två stycken källor främst. Lemon Tree. Det är Haderswils universitetsbibliotek som driver den. Och sen ett spel som heter King of Math. King of Math är en app. Jag tror den bara finns på iPhone. Kan finnas på Android också. Där eleverna helt enkelt svarar på matteuppgifter. Det är väldigt utvecklande. Och man går upp i level när man har svarat rätt på tillräckligt många frågor. Det spelar ingen som helst roll om man går upp i level. Man gör det. Därför man svarar rätt på frågor. Det är bara en liten sporre för att man ska svara på frågor. Lemon Tree är lite samma sak. Haderswild ville att de skulle få mer besökare på, till sitt bibliotek. Och även då att de skulle använda nättjänster. Så de skapar konto på Lemon Tree. Och besöker de biblioteket. De kanske är där jättetidigt i morgonen. Då får de en early bird achievement. Så då får de kanske 5 poäng eller någonting sånt. Är de där sent på kvällen får de en nattuggle. Achievement. Om de ställer en fråga i referensdisken så får de också en achievement. Likadant om de gör olika typer av sökningar. Då får de poäng. Och det här kommer jag driva med 2 stycken 6-år. Det som är så bra med det projektet är att det täcker nästan allt centralt innehåll i svenska för årskurs 4-6. Inte riktigt allt, men nästan allt. Och det eleverna ska göra är att de kommer läsa böcker. Och de kommer svara på frågor om vad som hänt den senaste tiden, alltså nutidsorientering. Och istället för att de ska sitta med papper och penna så kommer de ha sådana här. Och det vet eleverna precis vad det är för något. Och för er som inte vet det så kallas det BAS. Det är oftast använder man tv-spel. Det är PlayStation 2, PlayStation 3. Men det finns även mjukvara på datorn med Quiz Express. Och då skapar man, jag skapar utifrån, frågor utifrån Lilla Aktuellt. Och då kommer eleverna att få 4 svarsalternativ. Och då trycker de helt enkelt det svarsalternativ de tror är rätt. Det här är någonting som vi har kört en del. Både nutidsorientering men även annat inför prov. Att de får en chans liksom att ta de vad ska man säga, grundkunskaper inför ett prov. För att veta i alla fall att de är på rätt väg. Jag kan verkligen rekommendera det. Lite dyrt program att köpa runt 2000. Och bassarna kostar också lite. Som sagt, jag får inga pengar varken från Sony eller det företag som gör det. Men jag kan ändå rekommendera det. Sen kommer du att skriva om de här böckerna. Det kommer att vara mycket recensioner. Lite andra bearbetningsformer också. Och syftet med det hela är att de kommer att få poäng. När de skriver om böcker, svarar på frågor. Och poängen då gör att de går upp i level. Precis som om man sitter och spelar PlayStation eller Xbox. Och när jag var där i fredags och pratade med eleverna inför projektet, de var 46 stycken 6-år, så frågade jag om det är någon som brukar spela tv-spel, datorspel, spel på surfplattor eller på telefoner. Och det var, om de allihopa var där så var det 46 stycken svarade ja. Varenda elev där tyckte att ja, men det brukar vi göra. Så det är ju tanken att man ska integrera de här två världarna. Och det här är då level 1. En liten legogubbe. Jag är lite inspirerad här av Kristinas Stormtroopers som hon brukar ha med sina presentationer. Och allt eftersom de går upp i level så kommer deras karaktär att förändras. Så det finns en massa olika. Ja, det är en kille på flickor som heter Dune Chaser som lägger ut. Som skapar egna legogubbar. Så att det finns Einstein, det finns Captain America, det finns Wolverine, Superman. Allt möjligt. Nackdelen är att det främst är män. Det är någonting jag har tänkt på, men ingenting jag kan göra åt saken. Så att det är en karaktär oavsett om man är
kille eller tjej. Det är tråkigt, men som det är. Och sen då får de 10 poäng och svarar på de här frågorna. Och det är 10 frågor per gång. Så de kan få 100 poäng per gång. Det går alltså snabbt att gå upp i första leveln. Och sen kommer det gå långsammare att gå upp i level allt eftersom. Och likaså får man 1 poäng för varje lässida i boken. Som till exempel skulle ha läst den här boken av Jules Verne, eller My Bylocks bearbetning. Så är den boken på drygt 100 sidor. Så drygt 100 poäng. Och då för att komma till level 2 ska man ha 200 poäng. Så det går ju snabbt att komma upp i den leveln. Och sen, precis som på Xbox eller PlayStation, så har jag även Secret Achievements eller Secret Trophies. Ett par avslöjade jag. Och det här går ut på att man vet inte vad de här är. Man vet att man får 1 poäng per sida i boken. Man vet att man får 10 poäng för fråga rätt. Men sen finns det sådana här hemliga också. Och en av dem, om man läser en bok inom ett ämne man inte har läst i något tidigare, får 50 extra poäng. Och i Sigtuna bibliotek så har vi 15 olika sådana beteckningar på HCG-böckerna. Det är klassiker, finns humor, kärlek, sport, spöken och spänning och en massa andra. Så tanken är ju att man ska få eleverna att läsa böcker inom olika ämnen. I alla fall kan det bli lätt att man, det är en elev som gillar att läsa fantasy och läser mycket fantasy. Men det är bra om man läser lite olika böcker. Sen kan det vara vissa som det kan bli svårt att få andra elever att läsa, men det är sånt man får se helt enkelt. Och sen, detta är ju en för enskild, men även då, om de här svarar på 5000 poäng på frågor, får man 50 extra poäng vardera i klassen. Och om alla skulle vara där, nu på fredagen är där, alla svarar rätt, då får de 4600 poäng. Så det går snabbt att få de här 50 extra poäng också, snabbt att låsa upp den här Secret Achievement. Så det här projektet tror jag kan bli väldigt roligt att driva. För det handlar då dels om att de ska hänga med om vad som händer i omvärlden, exempelvis om sig Lilla Aktuellt. Men också att de ska läsa böcker. Det här är elever som inte går på min skola, men som bibliotekspedagog, som jag är det här året också, då den ordinarie mammaledig, så jobbar jag ut mot några småskolor också. Så de här 46 eleverna, ungefär 40 kanske av dem, kommer att komma upp till Ekela skolan nästa år. Så det är jättebra att jag känner dem redan nu. Och har ett väldigt roligt projekt. Som sagt, det här tror jag kan bli ett väldigt givande projekt. Och 4-6an, nästan allt centralt innehåll i svenska. Jag tycker det är väldigt givande. Och där har jag kommit till slutet på min presentation. Klockan är nu 8:57. Är det någon som har några frågor? Ja. Reaktionen från, så att säga, omvärlden, de som föräldrar, andra som har tittat på sidan. Jag tänker nog på den här nya sidan. Ifrån föräldrar har vi inte fått så mycket reaktioner. Eller inte jag som IT-pedagog i alla fall. Däremot har man har fått vissa mejl som har tackat för det stöd jag har gett till eleverna. Inte bara egentligen just för 9D1, 9C är egentligen mer så. De arbetade med en kulturklass, arbetade med en blogg om hur deras kurår. De har en slutproduktion, en stor föreställning. Och där har jag egentligen fått mer mejl från föräldrar. Men det har varit en del mejl från föräldrar. Politikerna har ju uppmärksammat det i Sigtuna kommun och det är viktigt, det är inte jättemycket för mig men för min rektor tycker jag att det är väldigt positivt såklart. Men inte jättemycket uppmärksamhet kan jag inte påstå. Ingen negativ heller såklart, men inte vad jag har hört. Fler frågor? Jag undrar hur det var alltså vad de andra lärarna tyckte, var det lätt att få med dem på din idé? Ja, det var lätt att få med dem på idén. Jag hade ett färdigt koncept som jag ville att de skulle på något sätt vara med i projektet och ha någon uppgift. I historia fungerade det så där. Det blev en extra uppgift kan man säga, en liten bonusuppgift. Så det var inte jättemånga som gjorde den uppgiften. Men ja, de andra lärarna var helt med på tåget och den reaktion man fått med lärarna nu, det är ju väldigt positivt. De vill ju vara med. Jag har
ett antal andra förutom de här projekten. Det är på vissa bara administratör för deras sidor och på andra så är jag med och driver projektet. Men i princip samtliga lärare på Ekelaskolan skulle jag vilja säga kommer att vara involverade i webbstjärnan under det här kommande läsåret. Eller under det här innevarande läsåret. Får jag fråga en sak om det här med uppgifterna? De är lite så här, det är typiskt skoluppgifter och det är typiskt väldigt ambitiösa lärare. Men det blir lite overkill. Alltså, vi gör 4 uppgifter som egentligen undersöker samma sak ifall barnen har förstått andra världskriget eller inte. Ja. Hur har ni resonerat kring det i utvärderingen? Vi vill ha mer ämnesintegration i uppgifterna. Ja. Att man kan sambedöma uppgifter. Och jag ska ärligt tala säga att när jag och svenskläraren planerade projektet från första början så hade vi hoppats på att de skulle kunna göra sambedömning i svenska och SO. Att de hade olika kriterier kring det hela. De skrev sina dagboksanteckningar även förankrade i historia. Men historieläraren var inte med på tåget på det. Den tyckte att det blev lite väl mycket att läsa igenom och föredrog ett vanligt traditionellt prov. Men det var någonting vi hade med i åtanke redan från första början. Ja, för jag känner igen liksom det här ambitiösa läraren som vill ha sin egen uppgift som den ska bedöma. Och så blir eleverna lite lidande för de får jobba 4 gånger för samma sak. Det kände de också att det blev väldigt mycket. Att det blev väldigt pressande med att det var så mycket samtidigt. Och det är ju lite därför också som vi nu vill få in att man till exempel har kortfilmer de skapar. Det skapar de i svenska, i bild, i musik. Och i kulturklassens fall då även kanske i drama. Så då vill man ju få in det så att de en uppgift kan bedömas i flera olika ämnen istället för att de håller på att skapa alldeles för många uppgifter. Mm. Så det är någonting vi absolut har haft i åtanke. När vi ändå är inne på bedömning så är jag ju jättenyfiken på hur ni planerar bedömningen och hur ni integrerar eleverna i hur detta ska bedömas. Framförallt så att säga formativ bedömning. Mm. Dels finns det utlagt till en viss del de betygskriterier, det är lite olika innan. Och tills i år har vi en gemensam LPP inom de flesta ämnen. Den håller ju fortfarande på att skapas eftersom vi inte har kört igång projektet än. Men det är en gemensam LPP som eleverna kommer att ta del av. Som involverar de flesta ämnen i projektet. Inte riktigt alla, vissa kommer ha en egen LPP. Men i alla fall av en gemensam LPP, om det var svar på din fråga. Nu tror jag vi måste runda av. Jag är otroligt tacksam för att du kom, Andreas. Det har varit jätteroligt att höra på ditt projekt. Jag känner att vi skulle haft mycket mer tid. Vi skulle haft 2 timmar till dig. Där du bara fick liksom berätta ännu mer om hur fantastiskt. Det var otroligt spännande. Det här är ju det som omsidan hjälper oss när vi bedömer. Att vi får en beskrivning. Vi har inte fått sån här fyllig beskrivning på er omsida. Men vi har en väldigt fyllig omsida hos er. Den är viktig i bedömningen. Det ska man inte kasta under stolen. Sen är det roligt att höra att ni är inspirerade av Cecilias arbete. Mm. Det är jättespännande. Vi hade en kontrovers där i bedömningen kan jag säga. Jag känner lite till det. Då vill jag säga tack så jättemycket. Det var jätteroligt att ni kom. Vi har fler tillfällen. Vi har frukostseminarier. Vi har eftermiddagsseminarier. Vi har lite alla möjliga utbildningar på webbstjärnan. Ni är jättevälkomna igen. Tack så mycket. Thank you.